Iversen har ju stafettmedaljer. Och Iversen har ju varit uppe på världscuppallen många gånger. För Burman är det här ett nytt och han tar sig fram i den här stigningen. Ja, han gör det och vrider på huvudet och tittar och kollar in konkurrenterna lite grann. Kanske undrar lite, jaha, ska ni låta mig göra det här? Ja, han sänker armarna där, Borsonoff, i en sån där trötthetsgest. Mm. Borsonoff som kan vara en sån där utomjording när det gäller seger, hatar ju att förlora mer än de allra flesta. Men kroppen måste ju ge något sorts gensvar. Huvudet kan inte driva allt. Man kan göra mycket med en sån fighterskalle, men det måste finnas energi i musklerna också. Och alla sex är med. När det inte är mer än en dryg halv mil kvar. Och nu dricker de. Ett läge när man kan ju splittra ett fält. Ja. Framförallt så här långt in i en fem mil. Absolut. Iversen är ju en åkare som hade kunnat slå till där. Men låg på tredje plats och valde att inte göra det. Jens Burman är ju inte de där fartökningarnas man heller riktigt som slår till med kraftfulla ryck, utan han måste ju lite likt Holund gå ifrån med kraft och orka plågas lite mer än de andra i tunga delar av banan. Ja, men mest högljudd här i tränarzonen är ju landslagschef Anders Byström. Anders, det är spännande nu i sista varvet för Jens Burman. Ja, alltså. Man måste skrika nu. Vi skriker allihop. Vi sa det innan, vi ska vara ett team som coachar bäst idag, sista dagen. Vi ska bara ge allt, alla som är runt banan nu. Linsvan står här uppe och skriker också. Så att, alltså, vi är med. Det är kul. Det är kör för medalj, det är de direktiven ni ger. Ja, men absolut. Och nu vill ju säkert Kläbo och Iversen ha lurelöp där framme. Så att, jag vet inte vad Jens ska göra riktigt. Han måste försöka gå i backen och göra det han kan där. Men blir det spurt så vet vi att det finns starka spurtare med, så det är det jag är lite orolig för nu. Du som ändå känner honom, hur är känslan? Alltså, man ser ju blicken på honom. Det bara lyser av att jag vill ha medalj idag. Sen vad andra gör kan inte hjälpa, men han kommer ge allt nu på slut. Sista halvmilen har börjat. Olin Svan har ju redan sagt att hon ska coacha fram Jens till en bronsmedalj idag. Ja, jag tyckte det var ett löfte faktiskt, ja. Om jag tolkade det rätt. Ja, jag vill gärna tolka det så. Och hon kommer göra vad hon kan. I det här läget så är han ju väldigt utlämnad åt sig själv, Jens Burman. Men det är klart att bra coachning kan lyfta en i de här smärtohaven där de är inne nu allihopa. Kryger har tagit in mycket. Kryger och Musgrave. Det var vid 43 kilometer så var det 41 sekunder. Sen var det 29 sekunder. Nu är det 12-13 sekunder. Om de inte ökar farten där framme så kommer Kryger och Musgrave att vara i fatt. Mm, så kommer det bli. Sen går ju de på rött här. De ligger ju och maxar. I gruppen där framme så finns det ju en eller två säkert som har en rejäl fartökning kvar i kroppen. Som kan bli tufft för Kryger och Musgrave att matcha. Men de får kanske en chans att komma in i matchen om medaljerna. Också den där gruppen hade tagit ungefär 10 sekunder på täten. Kanske ett tecken på att farten inte är så hög där framme. Och de är alldeles strax i fatt nu. Det svänger om fem milar. Mm, det gör ju det. Och ni hör regnet droppa. Så blir han omgliden, Jens. Har ju varit först. Klyft vinden där. Får en mycket sämre position nu. Iversen, Kläbo och Bolsjunov sida vid sida längst fram. Dricka station igen.
Det är Bolsjunov som dricker vid den. Nu ska de ner, nu ska de över vägen. Tillbaka på stadionsidan av vägen så att säga. Där möts de av en kortare stigning. 16 höjdmeter. Sen blir det en utförkörning och flakt igen. Och sen börjar den sista långa stigningen. Sista långa stigningen. Det kan vara den viktigaste stigningen i Jens Burmans skidåkarliv. Det kan vara skillnaden mellan en total succé och ett väldigt, väldigt fint lopp. Nu går de över vägen. Nu kommer de in i den lilla backen. Och 6 har blivit 8. Kan han hitta krafter nu? Kan han hitta krafter till en riktig rusning i den långa, tunga, äckligt tunga backen som de ska in i? 7 gånger har de gjort det. En gång till ska göras innan medaljer delas ut. Kläbo har redan 3 guldmedaljer i det här VM:et och ligger ju nu och lurar som en haj. Mm-hmm. Redo att sluka sitt byte. Det är för varje meter som går så talar mer och mer för Kläbo. Hans tänder blir vassare. Burman såg lite trött ut på krönet där. Fick backa in, tror jag, bakom Niskanen. Får en sämre position fram emot den tunga, tunga backen. Pettersson har tappat kontakten, men de där har kommit ytterligare 8 sekunder närmare nu. De där bakom. Kritiskt läge för Burman. Skidorna glider kanske inte lika bra som de andra heller. Nu måste han göra någonting övermänskligt. Han måste det. Han måste slå till i backen. Ni hörde Anders Byström också säga det. Först måste han få kontakt och sen måste han hålla farten. Ja. Finns det krafter för det i Jens Burmans kropp idag? Kryger väljer ett eget spår längst ut till vänster. Måste tända till en gång till. Och där bakom ser ni nästa gäng komma oroväckande snabbt. Han gör det ju bra. Det är 3 norrmän i bredd. Han gör det bra, men det behövs lite mer. Och hajen Kläbo ser ju superstark ut. Ja, han gör det. Han gör det. Han har inte gjort någon riktigt stark internationell 5-mil Kläbo. Han har aldrig åkt det i ett mästerskap. Men nu utvecklas det här loppet på ett sätt som passar honom perfekt. Och han visade ju i skiathlonen som var så tung och krävande att han har inte någon dålig kapacitet. Nej, han har en jättebra kapacitet, men nu orkar han ju kanske 5 mil också. Holund krigar. Burman får nog ge sig nu. Ja, det verkar så. Nu är det 4 norrmän och Bolsjunov som går loss lite grann i slutdelen av den första delen av klättringen. Den långa, helt ihållande klättringen. Nu bryts den av lite grann av några flackare partier och Burman sliter där nu på 6:e plats. Han sliter med allt han har. Och Kryger som var avhängd är med och slåss om medaljerna nu. Det är ju en helt oväntad utveckling. Burman, Niskanen och Musgrave är det som på visst avstånd nu ser de 4 norrmännen och Bolsjunov.
Polund har världsmästarvästen just nu. Nu slåss de om nästa väst till VM om 2 år. Ja. Kryder var ju helt uträknad. Bolsjunov har sett bitvis mer eller mindre uträknad ut. Det är 8 sekunder för Burman och Niskanen fram till täten. Musgrave har tappat ytterligare 4-5 sekunder ungefär vid mellantiden. Nu bryts klättringen av en kort stund, men sen fortsätter det upp en liten bit till. Niskanen går förbi Burman, nu lägger i en högre växel. Kan han följa honom? Men känslan är att Kläbo har någonting, att Iversen har någonting att bränna iväg med. Frågan är om Bolsjunov har någonting att bränna iväg med. Kryger är den som tar sats. För att ha varit avhängd så ser han otroligt pigg ut. Ja, det var en scenförändring som kom snabbt och oväntat. Och Bolsjunov är i repen nu och dinglar. Känns som han har varit det väldigt länge i det här loppet. Men ändå är han med där framme. Fantastiskt. Vilken krigare. Men vad ska han hitta på mot de här norrmännen? Ja, det undrar jag också. Kläbo ligger som tvåa där bakom Kryger. Kläbo har fått det här precis dit han vill. Kryger vet att han inte har den snabbaste spurten. Han kan kanske klara av Holund i en spurt. Men annars, om det är Kläbo, Iversen och troligtvis Bolsjunov, då har han det jobbigt. Även om han har blivit bättre på att spurta. Och han glider förbi dem, Bolsjunov. Jaha, titta här. Och vi vet hur fort Kläbo har gått i de här svårare svängarna. Nu är han i rygg, tätt i rygg på Bolsjunov. Vi har sett det förr. Bolsjunov är också en bra tekniker. Absolut. En duktig utförsåkare, precis som Kläbo är. Tog en fin kurva där. Och nu är det väl Iversen som är uppe på tredje plats. Nu är det de tre starkaste avslutarna som också är 1-2-3. Hajarna cirkulerar runt bytet nu. Ja. Och Kläbo får nästan hålla igen där. Såg det ut som ett tag i kurvan när han tog en fräckare linje än Bolsjunov. Och nu ska han ner till den där kurvan som är så viktig. Hittar han någon väg förbi Bolsjunov den här gången också, Kläbo? In i sprintbacken handlar det om nu. Vågar han gå insida här? Den släpper inte Bolsjunov. Nej, nu tar ryssen den där kurvan på ett alldeles utmärkt sätt. Och Bolsjunov är först in i sprintbacken, följd av Kläbo och Iversen. Ska vi få se en sån där Kläbo-explosion nu i backen? Bolsjunov börjar med sin raket. Och Kläbo springer inte förbi utan är bakom Bolsjunov, och Iversen är trea bakom honom, men de är tätt ihop alla tre. Det här kommer att avgöras på upploppet eller möjligen på ingången till upploppet, där Kläbo ibland hittar den bästa vägen genom att ta kurvorna fräckare än någon annan. Nu här brukar han komma trampande på utsidan, och nu gör han det igen, och så kommer han upp jämsides med Bolsjunov, och så trasslar de nästan ihop. Så Kläbo får sakta av lite grann, men norrmannen har ändå greppet. Och Iversen, kommer bakifrån. Men det han blir har ingen stav, guld. Bolsjunov. Titta, staven har gått för honom. Kläbo vinner guldet. Iversen vinner silvret och Bolsjunov vinner bronset. Ännu en gång då, efter en närkamp på ett upplopp som slutar med ett så kostsamt missöde. Och här kommer
Jens Burman efter sitt livs bästa lopp, det måste vi säga. Absolut. Han blir sexa i den här tunga femmilen efter att länge har varit med i medaljfighten. Han slår olympiamästare Niskanen och han slår Musgrave och han slår en massa andra åkare. Men fyra norrmän och Bolsjunov klarade han inte av. Men vad hände där egentligen? När Bolsjunov stav gick in på upploppet, när Kläbo kommer på högersidan och Bolsjunov kanske försöker stänga där lite. Han gör det, han försöker göra som Mäke gjorde mot honom i Lahti. Men Kläbo kommer mycket högre fart, han känner det, han vill drifta ut i höger där, men Kläbo är redan framme. Så då kan han inte göra så mycket och där går staven och då är ju racet över för Bolsjunov. Jag tror inte Jörgen kommer ha någon synpunkt alls på det där. Utan det ses som en race-incident. Jag håller med dig, Jakob. Jens Burman gör sitt livs bästa lopp i ett lopp som han har siktat länge på. Här kommer en till kille som gör sitt... Här kommer William Poromaa som avslutar sitt världsmästerskap på ett alldeles strålande sätt. I sitt livs första fem mil blir han 13:e man i världsmästerskapet. Killen som är första år senior. 20 år fyllde han i december. Han slår ut med armarna i någon slags uppgiven gest där. Men om det gäller hans egen insats så tycker jag inte att han ska göra det. Det här VM:et har han genomfört fantastiskt bra. 9-9 och nu 13:e man då. Ja, han gör sina bästa lopp i livet tycker jag i de här mästerskapen. Och gör det gång på gång och gör en bra stafett också. Det är häftigt att se och det är också häftigt att se Kläbo som har så många lösningar som tar sig fram på ett schysst sätt. En väldigt ledsen Bolsjunov som på nytt får ge sig in i spurtstriden mot de här starka norrmännen. Men